Så var jag. Nu har han knockat mig. Är någon som har mycket AR-skott eller? Bakom oss, Jumbo! Precis nere vid granen. Nice. Bam. Jumbo, tar du ditt vanliga hus, tar jag mitt vanliga. Nej, jag är i mitten huset. Det. Jag hade ju sånt där quest här, va? Så ja, nu var det bara skräp kvar här. Vad menar du med skräp? Att det inte finns något mer. Börja med Overwatch, det är kul Overwatch. Vad är på Fortnite? Ja, kanske. Det är senare dock. Jag tänker att jag ska försöka bygga kanalen lite. Fortsätta att bygga kanalen lite. Så vi får se när det blir Overwatch, men jag är sugen på det. Har en mini. Oh, nice. Jag springer över till dig med först på. Bygger du över eller? Ja. Du är så välkommen. Schysst. Slåss dig med någon? Nej, men de är precis utanför alltså. Nej, de är ovanför. Är ni fight, eller? Nej, Jumbo, jag har knockat en där uppe. Det var en här där jag är också någonstans. Överlevde du, Jumbo? Ja, men det är folk vid mig. Eller i huset. Ja. Han är superlåg. Åh, HS på vägen ner i luften. Gött. Hallå, ja? Hej. Välkommen tillbaka, Skeptor. Okej, det är på mig. Jag fick han. Alltså, hjälp mig. Det finns inte en enda A här, alltså. Nej, det fanns en grön som jag plockade upp. Jäkla dåligt utbud. Men det är nog mängder med minis. Ja, jag ser det. Jag håller på att ta alla dem. Då får vi köra med den här, då. Jag skrattar alltid åt skräckfilmer, bara för jag... Har du rätt. Du när man är stor kock? Ja, en knockad utan. Demon ljuger, han gråter när han blir skrämd på skräckfilmer. Nej, men jag håller med. Alltså, jag sitter typ och garvar för det är så jävla dåligt oftast. Det är någon till utanför ringen alltså. Ja, han lär ju dö där inom kort. Om man inte har massa heals, för då kan han ju stå där ett tag. Han är HS-ad. Oh, jäklar, han träffade till och med. Såja, nu har han knockat mig. Är det någon som har mycket AR-skott eller? Bakom oss, Jumbo! Precis nere vid granen. Nice. Bam. Jag hoppas de har lite AS-gjort. Det kanske är någon heavy bullet. Så. Jag tar allt. Vad behöver du? Heavy bullets och AS-gjort. En här i närheten också. Ja, de är bakom det. Jäkligt nära. Det är folk i 106 män nere. Det är väl de skjuter på, tänker jag. Do it for the memes! Nej, jag missade memen! Så flög jag tillbaka igen. Nu kommer ringen, boys! Spring! Åh, jag hatar detta! Jag blir skjuten på. Ja. Nej!
Demon säger ingenting, det är en på dig liksom. På mig? Nej, på Demon. Ja, men alltså jag... Det var helt omöjligt när jag kom dit. Där stod... De tre stod sikta på honom och sköt mot mig. Jo, ja, men det var mer att han sköt på oss typ. Ja, jag hade kollat på oss när det blev finishat. En är knockad. Nice. Han rissar där nu. Åh jävlar vad han träffade du. En till knockad. Bra Jumbo. Det är en uppe, det är bara en kvar. Vi pushar. Jag ska bara ta två minis. Alltså Jumbo, vilken gud. Nu behöver vi heals alltså. Jag har minis som du behöver. Ja, medkit, du ligger medkit här. Hoppar han ner eller? Ja, jag tror han hoppat ner. Han är död. Är det? Hoppas du hade mycket wood då. Han har en scar. Någon skjuter på mig på jump pad. Vad fan ska jag ta? Vi kör rocket. De är northeast. Ja, vänta. Ja då, jag springer inte iväg från. Jag hittade loot som jag var tvungen att ta. Japp. Jag ligger lite nere vid trädet med typ sniper om du inte har det. Jo, det har jag. Jag pushar han bara så du vet det. Åh, jävlar ja. Det var ingen där uppe. Var det inte? Nej. Jag är nere i moisty nu alltså. Ja, jag är helt öppet här för dem. Oj, jag sköt en raket helt i onödan. Nej, jag tyckte ärligt talat att det var en där uppe. Däremot, jag är innanför ringen nu, men de är ju inte det. Nej. Jag kommer! Jag tror de har fokus på mig nu alltså. Ja. En är knockad. Härligt. En är taggad. Han som du knockade till jag dör på boxen. Den andra är knockad med. Så bara en kvar nu. Jag vet inte vart han är. Inne i basen. Träbasen? Ja. Träffar typ tre gånger. Bakom basen nu. Han är träffad, han har sköld. Jag pushar framåt. Gör det, jag skjuter. Nej, fel! Jag vet inte vart han är. Jo, han är bakom det sista träskyddet där. Härligt. Bomb diggity! Alltså det skulle verkligen pushas till det sista gamet innan vi vann en match. Ja, verkligen. Woo, så mycket loot. Det är bra.